filmen Zero Silence som jag gjorde med SVT. Och hela det här projektet började redan 2009 då jag, Alexandra och Javeria som har gjort filmen jobbade på Svenska institutet tillsammans och med då opinionsbildare från Mellanöstern som kom hit, jobbade med svenska journalister och opinionsbildare. Och hela målsättningen med det var att skapa nätverk mellan Sverige och mellan länderna i Mellanöstern och Nordafrika. Och i det här så kände vi att på den tiden så fanns det verkligen ingen röst för dem. Framförallt så fanns det ingen i Sverige som såg dem. Och vi kände oss tvungna att börja dokumentera deras liv. Och började filma det här på egen hand egentligen. Samtidigt som vi jobbade med Svenska institutet och träffade de här och lärde känna dem. För det är många av de här som är nära vänner. Och då förändrades den här filmidén som vi hade, som handlade mycket om sociala medier och hur det kan förändra. Och hur internet är en plattform för yttrandefrihet. Förändrades väldigt mycket, eller vår syn på det, under hela den här produktionen. Mycket för att revolutionen kom. Alla de innan pratade om hur viktiga sociala medier var. Hur mycket det är ett verktyg för demokrati. Men när hela västvärlden börjar prata om det som att det är revolutionen som är en Facebook-revolution eller en Twitter-revolution, då var man väldigt noga med att tona ner det och sluta prata om det i termer om Facebook och Twitter. Men som de säger här också så är det inte på något sätt att de förnekar betydelsen. Det enda de vill och försöker är att poängtera hur viktigt det är att se på det som en revolution där människorna då har skapat och drivit revolutionen. Och jag tänkte när vi var där i november 2010 så var det inte särskilt mycket fokus på de här bloggarna i Sverige eller någon annanstans. Och det var ganska intressant för att då vi gjorde en intervju med Wael Abbas då, som är med här och en väldigt känd, internationellt känd bloggare, har rapporterat mycket om tortyr i Egypten och så vidare, polistortyr. Men då säger han i alla fall, han uttrycker sin besvikelse gentemot Sverige, USA och Tyskland och tycker att man spelar alldeles för liten roll i att demokratisera Egypten och hela MENA-regionen då. Och samtidigt så säger Hossam El Hamalawi som vi också intervjuar då att we need a revolution. Och det här är alltså i november, cirka en månad innan Mohamed Bouazizi då bränner sig själv och startar den här vågen. Den vågen startar inte riktigt där, den fanns ju redan innan. Iran är ju absolut inte oviktig till exempel. Och det som jag tycker man kan se är att jag tycker medierna i Sverige har varit otroligt dåliga på att rapportera om kontinuerligt. Det sker när det är en händelse. När det är intressant, då är det jätteviktigt att rapportera. Då är det jätteviktigt att stötta de här människorna. Men vad som görs däremellan är väldigt godtyckligt, kan jag åtminstone uppleva. Och kort därpå, som de säger det här, så startade den tunisiska revolutionen. Och plötsligt är allt fokus där. Och innan det här har vi haft jättesvårt att finansiera den här filmen överhuvudtaget, för att SVT är inte intresserade av den. Det är ingen annan som är intresserad. SFI, Sida var inte heller intresserad av den. Och det är väldigt intressant att se att plötsligt så då är det så intressant. Så SVT hoppar på det här och gör det ett av deras huvudprojekt på UK Special. Och skickar ner oss på en gång. Och det här sker inom loppet av en vecka, så har vi alltså fått från att men kan inte ge oss pengar till att vi kan åka ner åtminstone, så får vi det helt plötsligt. Och när vi väl var där så kändes det också som att det var så lite journalister från Sverige som var i Kairo som vi flög ner till då. Och Aftonbladet var där. Jag kan också uppleva att de journalisterna som åkte ner inte hade särskilt mycket kunskap om platsen de kom till överhuvudtaget. Vi hade varit där väldigt mycket och känt, det var våra kompisar som vi var där. Och vi
det var i princip känslan vi ville ha i filmen, var att man åker och hänger med de här människorna så att man får en vardag som jag tycker saknas i svenska medier. Och då upplevde jag verkligen vikten av internet, åtminstone som svensk, så tar man det på många sätt för givet när de börjar stänga ner internet. Vi var i en av lägenheterna som hade internet när det var nedstängt. Då fanns det ett telekombolag som heter Nor som man var tvungen att ha för att man skulle kunna fortsätta ha företag och så vidare. Kunna göra affärer och banker skulle fungera och så. Och då när vi var där så var alla de här, det var ju i princip kärnan av, en utav kärnan åtminstone i revolutionen där alla bloggare samlades för att det var så viktigt att kunna ha internet. Men samtidigt så skedde ju allting ändå. Alla såg att deras granne gick ut, alla såg att det var en rörelse, alla följde med och barn, kvinnor, hela familjen gick ut. Och jag tycker det är liksom, på något sätt så är det nyckeln till hela den här revolutionen, att man hade gått så långt. Det spelar ingen roll om det hade varit internet eller vad det hade varit, för att det har gått så långt att alla har inget hopp kvar, alla vill bara ha en förändring. Och det ser man definitivt i Syrien, att det spelar ingen roll hur mycket våld som brukas. De kommer inte ge upp ändå. Det finns en intressant grej i till exempel, som inte vi har med, filmen handlar om Egypten, Tunisien och Libanon. Men om man tittar på Bahrain så finns det finns en väldigt bra dokumentär på Al Jazeera om det. När de tystades så fortsatte de manifestera på balkongerna. Varje natt så gick de ut och manifesterade på balkongerna i mörkret. Och de stoppas inte, det går inte, de är förbi det. Och jag tycker lite att vi ska vara väldigt självkritiska när vi tittar på vad vi har gjort innan. För nu är det jättelätt att sitta och säga att vi ska stötta den ena efter den andra. Och det kommer upp 100 000 filmer tror jag om det här ämnet. Och det är lite tråkigt att se att det finns liksom ett mönster där. Att innan så har man varit väldigt, väldigt dålig på att lyfta fram de här aktivisterna. Det finns såklart väldigt många program som är jättebra och som faktiskt jobbar med det här, men det finns för få. Och ja, det är väl det som jag tycker att vi ska framförallt vara självkritiska med. Men om vi tittar på just sociala medierna och på något sätt den här övertron på sociala medier så har ju såklart, det har fått dem att mobilisera, det har gett dem makt att vara journalister själva, det vanliga folket. Och just den här mobiltelefonen har gett dem makten att kunna dokumentera det som händer. Det finns inte ett sätt för traditionell journalistik att jobba så. Det går inte, man har inte råd med det. Och jag tycker att man kan titta på att använda de som är på plats till exempel. Använda dem mer, till exempel Hossam Hamalawi som är en fantastisk fotograf. Varför försöker man inte jobba med dem istället för att ha människor som hela tiden är från Sverige och journalister? Och varför börjar man göra det nu? Och varför gjorde man det inte för 5-10 år sedan? Slutligen så vill jag bara säga att filmen i sig handlar om den arabiska ungdomen. Revolutionen kom även för oss som en överraskning. Wael Abbas, bara några dagar innan upproren i Egypten så säger han på CNN tror jag, att han tror inte att det kommer hända. Egypten är inte Tunisien. Jag tror att det fanns väldigt lite tro på att någonting skulle hända, men jag tror att vi har i alla fall försökt att dokumentera deras resa och försökt att få deras röst att bli hörd. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi försöker göra det och använder oss av internet till att brygga de här broarna och få världen att bli mindre, helt enkelt. Ja, tack.